Välkomna tillbaka till en ny vlogg. Det här blir lite utav en bonusvlogg skulle man kunna säga. För att jag filmade den här videon, eller vloggen man ska säga, för typ 1,5 vecka sedan när jag hade frukostfodring och utsläpp. Men så blev det att jag hann inte riktigt filma när jag skulle rida och sådär, för att jag hade lite bråttom, för jag skulle äta brunch med mina kompisar. Så att det blev en lite kortare video. Men jag tänker att jag lägger ut den så får ni titta på den om ni vill. Det blir så här bonus liksom. Jag började i alla fall med att ge hästarna frukosthö. Och sen passade jag på själv att packa mina egna höpåsar under tiden. För hästarna får äta en stund och sen får de sitt kraftfoder. Just nu får våra hästar 5 mål per dag. Nu när det är lite kallare och så och inte finns så mycket gräs i hagarna. Så att de får 5 mål som sagt. Och sen så får de kraft 3 gånger per dag. Sen efter ungefär 15-20 minuter så börjar jag ge alla hästarna kraftfoder. Och ja, det var väl inte så mycket att säga om det här egentligen. Men jag råkade ju såklart tappa ut en utav burkarna. Men som tur var så var det ju faktiskt min egen. Men det var väldigt irriterande för jag tappade ut allting jag ville ha golvet. Men ja, sånt som händer. Sen får hästarna äta upp sin kraft och sitt hö, och då passar jag på att ta mig en liten kaffe. Sitta i sadelkammaren och ha det lite mysigt. Våra hästar äter, ja, vi ger dem frukost vid 7 på morgonen och sen så går de ut runt 8. Så att de får ändå en timme på sig att äta liksom. Så man inte håller på att störa dem för mycket. Men jag gjorde mig i alla fall en kopp kaffe och satte mig och mös lite med Sonja som var med mig på morgonen. Här sitter hon. Hon är så himla gullig. Hon är ju väldigt taggad på att vara i stallet. Hon tycker det är superduper kul. Men hon är också ganska så morgontrött. Så här satt vi och hade lite mysigt. Och ja, bara väntade in på att hästarna skulle äta färdigt. Sen så, nu är det ju lite kallare som ni vet. Så jag la på Elisa täcke. Och passade även på att kolla så att hon inte var svullen någonstans. För häromdagen så tyckte jag att hon var lite varm i vänster fram. Men det var hon inte idag. Så det var nog egentligen bara att hon kanske hade stått och vilat just då på vänster fram till exempel. Ibland så är det ju lite så att hästarna kan vara varma i benen. Så man får väl hålla lite koll och se till att de inte är varma i flera dagar liksom. Men det var bara just ja, den dagen liksom. Så det verkar vara lugnt. Sen då la jag på det här täcket och det är från Lippo för er som undrar. Det är ett 50 grams täcke. Och det är jättebra. Jag tycker att jag rekommenderade det här på min Instagram faktiskt för några dagar sedan. Och jag tycker verkligen att det är ett riktigt bra täcke. Kostar runt 1000-1200 kronor tror jag. Och det är typ det enda täcket jag har haft som verkligen håller tätt när det är spöregn. Så jag rekommenderar verkligen Lippo-täckarna, de är jättebra. Sen så släppte jag ut hästarna, jag filmade inte det. Just för att jag vill inte filma andras hästar egentligen. Och sen så passade jag på att mocka och jag skrubbade även väggarna i vanlig ordning. Eftersom mitt stod då, hon väljer att alltid bajsa på väggarna, det är hennes grej. Sen då som sagt så hann jag inte filma. Jag kom hem och sen så gjorde jag lite kesofrallor. Det var första gången jag gjorde detta. Samtidigt som jag lyssnade på Equipoddens. Det var något avsnitt med någon veterinär som jag tyckte var väldigt bra. Jag kan rekommendera, ni såg det här i början. Men som sagt, jag testade ju att göra kesofrallor. Och de är ju helt glutenfria. De är på havre och keso, chiafrön, bakpulver. Ja, sjukt enkelt. Sen så la jag i lite nötter. Man kan nog lägga i lite vad som helst här i. Det här receptet kommer från Instagram Skippa sockret. Så här blev de, så fina. Jag är väldigt nöjd. Och sen då så fick jag smaka på dem och jag hade Philadelphia och apelsinmarmelad på. Man kan ha ost, jag vet inte vad man nu vill ha, men de är jättegoda. Sen så gick jag på brunch med mina kompisar och här är faktiskt videon slut. Tack för att ni har tittat.